Hej, Christer med personal här. Det här klippet kan du se precis när du vill. Ungefär som att handla hos oss. Challe Berglund, Thomas Petell, välkomna hit. Jag låter dig börja, Challe. Vad säger vi om kvällen från Leksands håll? Ja, vad ska man säga? När vi inledde matchen på ett väldigt bra sätt och det känns som att vi ska innan, eller när Färjestad har gjort sitt 1-0-mål så känns det som att vi ska leda med 3-0 i stort sett. Och jag tycker att vi spelar i två perioder riktigt bra. Men vi får ingen utdelning. De har ju en målvakt där nere som är magiskt bra. Måste jag ge han. Eller det visste vi redan innan. Det var ingen välutbildad pojke. Så att sen blir det ju som det blir då med den här 5 minuterna också. Jag säger inte att vi hade vänt eller tagit poäng om inte 5 minuterna hade kommit. Men vi spelade i alla fall en hockey som vi tycker att vi har någonting att bygga vidare på. Det kan låta jättekonstigt när man torskar med 5-0. Men ser man med öppna ögon över matchen, hela matchen, så tycker jag att vi spelar en bra hockey. Sen gör Färjestad, de gör 4 mål i powerplay. Så att det är ju vårt PK som vi måste jobba upp lite här nu. Som sagt då. Så att hur konstigt det kan låta så tycker jag att vi spelar en bra hockey och skapar tillräckligt många bra chanser för att absolut ta poäng eller kosta. Några frågor till Challe där? Det var tydligt alltså. Det var tydligt. Thomas, vad säger du? Nej, men jag håller med i mångt och mycket. Jag tycker att vi är ganska bleka. Tycker i första perioden att vi har väldigt svårt att vinna några närkamper. Det känns som alla 50-50, alla hopslag, allting vinner Leksand. De har bra intensitet tycker jag. Riskerar ju en del, så spelvändningen till 1-0 till exempel är ju av det kanske. Så det är klart de får tryck på oss. Men jag tycker absolut att det är väldigt bra resultat för oss efter en period och efter 2 perioder också. Tyckte vi slutade åka i andra perioden också. Så att ja, vi behöver bli bättre. Även om det blev stora siffror. Men väldigt bra special teams, bra PK, bra jobb av PP, Karl bra i kassen. Så att vi ska bli bättre. Sitta ihop med som ett lag. Jag tyckte 2 perioder var det väldigt osynk. Men som sagt, stark att vinna. Och kanske inte släppte till ändå så här. Liksom inga friläger, inga 2-mot-1-er. Men återigen. Nej, det var fri första bytet. Ja, det kanske var. Det kanske var. Ja. Men som sagt, vi är starkt att vinna. Bra special teams. Karl bra i kassen. Och i övrigt var Leksand lika bra som oss. Om inte bättre. Men det räknas ju inte. Bra. Och politiskt korrekt det var nu. Eller snäll snarare. Finns det några frågor på det där? Nej, det finns det faktiskt inte. Han sa att han mådde helt okej nu, men vi får undersöka. Nej, vi hoppar försiktighetsåtgärd. Han tror vi ska vara okej i alla fall, så vi får återkomma. Nej, men lite rakare, lite enklare tycker jag. Vi passar runt mycket förut, så kanske lite mer skott, vinna tillbaka lite puckar. Och det är väl som vanligt när powerplay strular, att det behöver vara rakare och enklare och in med pucken på kassen och vinna tillbaka den. Så nu fick vi utdelning, så att PP har fått en del kritik. Så att det är väldigt bra att de får avgöra 2 matcher i rad. Då säger vi tack för ikväll. Tackar. Tack. Jo då, här är det fortfarande öppet.